Jag ska lösa den här ekvationen och här ser jag att jag har x i båda termerna. Så jag löser ut eller jag bryter ut ett x här. På x, parentes x minus 64. Och det här är lika med noll. När är det här noll? Jo, jag har alltså en multiplikation här mellan två faktorer. och Resultatet ska bli noll. Och resultatet blir noll när en eller båda av faktorerna är noll. Så om x här är 0 så får jag 0 gånger någonting och då spelar det ingen roll vad som står här. Då blir ju resultatet 0. Så x1 kan vara lika med 0. Eller så är den här parentesen 0. Och då måste x vara 64. För 64 minus 64 är 0. Så x2 är lika med 64. Så här har jag mina två lösningar i den här uppgiften.